Jag lagar mat och Jamie kollar på TV. Det känns som en skön rutin. Alltså smör i mat, det är... Jag älskar smör. Laga mat. Mycket petjum. Jag är så dålig på att röja under tiden jag lagar mat. Fråga Nick. Det behöver vara i ugnen för att jag ska kunna fokusera på att städa och diska. Annars så har jag svårt att göra det samtidigt. Jag behöver göra en sak i taget. Jag skulle inte vara en bra kock med andra ord. Var det gott? Det är roligast att laga mat till Jamie för hon älskar allt. Hon är så matglad. Hejdå! Hejdå!